Spelet börjar arta sig, mina vänner. Jag tänker att vi tar och lägger till en liten komponent till. Det är kul med tid. Jag vill att jag har en liten räknare som visar hur lång tid är det som vi har hållits på att spela. Så jag tänker att vi lägger till en ny sån här UI-komponent. Och sen så vill vi ha reda på hur många sekunder är det som vi har hållit på att spela det här spelet. Så vi tar och fixar till det där, tycker jag. Studsar tillbaka till Unity och lägger till en ny UI-text. Döper om den där till Timer-text. Timer-text, den vill jag ha uppe i hörnet här. Så tar och startar igång den där spelvyn här nere. Okej, timertexten, den vill vi ha som en ankarpunkt uppe i det hörnet där. Vidare, om vi tar och nollar ut offsetarna som vi har där, så ser vi att texten kommer dit. Jag vill högerjustera den där texten. Jag vill flytta ner den så att den ligger på samma ställe som count-texten gör där. Vad har vi för värden? 15 och minus 9. Så den ska lite in där, minus 15 och 9, det vill säga minus 9 nedåt, så landar den på ungefär samma ställe där. Sen vill jag ha samma färg på texten, då skulle jag kunna kopiera den, eller så kan vi göra så här. Vi använder pipetten som vi har där, och då kan vi välja någon färg på hela skärmen som vi vill använda oss av. Så vi går väl upp i Wintext här och hittar samma färg som vi har på Wintexten där. Vi har en storlek på 25 på counttexten. Vi kan väl sätta samma storlek på den där. Så där, det borde bli ganska bra, tycker jag. Nu ska vi koppla ihop det här timertextelementet med lite skript, tänkte jag också. För att börja med det där så behöver vi en liten referenspunkt i vardagen till timertexten. Och sen så vill jag att när tiden går här så ska jag uppdatera den där med hur många sekunder som det gäller. Eftersom det här är någonting som ska hända hela tiden så låter det lite grann som i update som vi ska ändra det där. Vi säger timertext. Vi säger timertext. Ja, vad ska vi ha där? Det är ju någonting med tid vi ska ha. Jag vill ha tiden sedan vi började helst. Jag vet ju inte riktigt vad vi ska skriva, så vi skriver väl time och ser att det finns någonting som heter time. Hur använder vi det då? Vi markerar ordet och trycker på Ctrl-E eller klickar med musen, det vet ni. Vilket leder oss till dokumentationen, och här finns någonting som heter just time. Vi tittar på vad det här är för någonting, och så ser vi alla saker man kan göra med time. Här finns någonting, delta time. The time in seconds it took to complete the last frame. Det där verkar ju vara någonting någorlunda rätt i alla fall. Vi fortsätter. Time since level load. The time this frame has started. This is the time in seconds since the last level has been loaded. Det där ställer ju. Här har vi någon. Unscaled time. The time scale independent time for this frame. This time in seconds is the start of game. Det där låter ju roligt. Unscaled time. Den tar vi och använder. Time.unscaled time. Så där, fast den är rödmarkerad. Vad kan det betyda? Kanske vill den ha något mer. Vi trycker en punkt och ser. Aha, den ska ha toString. ToString är en funktion som uppenbarligen tar in fyra stycken olika typer. Om vi trycker pil upp och pil ner så kan vi bläddra mellan 1, 2, 3 och 4. Format och någon iFormat provider kan den där ta in. Men här har vi en bra. Indata till den här ToString kan vara String Format, och det stämmer ju fint. Jag kan formatera strängen vi har genom att helt enkelt säga 00
Då formaterar jag strängen som två siffror och sekunder ska det vara. Vi sparar och testar i Unity. Nu vet vi att våran player har fått en ny komponent. Den har fått en timertext och vi drar timertexten dit och kopplar ihop även de där. Vi provar vår scen. Och ser mycket riktigt uppe i hörnet där att tiden rullar på så fint. Så kan vi plocka upp alla här och vi ser att ja, det där funkar ju strålande. Den där räknar hur många sekunder och det vill jag ha. Jag vill även att det ska skrivas ut också när vi har vunnit spelet. Så vi hoppar tillbaka till kodediton och säger win-texten ska inte bara vara det här du tog alla. Jag vill att det ska stå du tog alla på och så hur lång tid det nu tog. Och den tiden har vi ju här uppe. Time.unscaledTime, den har vi där så den kopierar vi. Och här nere så lägger vi till den där texten. Efter det där så kan det stå sec, många sekunder vi behövde på oss för att ta det där. Det där verkar vara någonting vi kan börja med. Jag tror förresten att den här win-texten vi tar nog och minskar fontstorleken lite grann så att allt får plats där. Tar och testar det där. All compiler errors must be fixed. I player controller på rad nummer 41 behöver vi ett semikolon. Vi tar väl och tittar. Titta på rad nummer 41. På rad nummer 41 är det inget fel, men vi tittar på raden ovanför. Här uppe, här har vi skrivit lite tokigt. Där ska vi ha ett semikolon. Provar igen. Rensar det där gamla felmeddelandet vi hade också. Sparar våran scen och provkör det hela. Tiden tickar på där uppe, strålande. Och jag fångar upp allihopa. Där. Du tog alla på 12 sek. Strålande. Men den där tiden fortsätter att räkna upp i hörnet där. Det var ju inte så vackert. Jag vill ju såklart ta bort den där tiden när vi har tagit bort, när vi har tagit allihopa så att säga. Så vi hoppar tillbaka till vårat skript. Jag vill ta bort det där elementet. Och hur gör vi då det? Ja, det är ju våran timertext som jag vill ta bort på något sätt. Och för att göra det där så vill jag ju på något sätt säga enabled på den. Lång historia kort. Get component, det vill säga textkomponenten som vi har på det här objektet, våran timertext. Textkomponenten kan jag säga enabled på. Så på textkomponenten så har vi möjligheten att säga enabled och säga att enabled ska vara false på den där. Så när tiden har gått ut så visar vi upp hur lång tid det tog att slutföra det hela. Och därefter så säger vi till timertextkomponenten att ta bort sig. Vi skulle även kunna ta bort den här counttexten på precis samma sätt. Vi kopierar det där och säger att även counttexten ska tas bort efter det att tiden har gått ut. Så, timertexten säger vi enabled false på och counttexten säger vi enabled false på. Vi hoppar tillbaka till vårt spel och testar det där. Jag ser poängen och jag ser tiden räkna när jag har fångat när jag har fångat alla objekten. Så står det, grattis, du tog alla på 14 sekunder och alla meddelanden uppe i hörnet här och här har blivit borttagna. New text var inte vackert, vi säger timer text ska det ju stå där. Så på det sättet så kan vi då lägga till möjligheten att hantera hur lång tid som spelet har hållit på att spela.
Jag ser här att den börjar räkna på två. Jag tycker inte det är så speciellt vackert. Vi använder unscaled time för det här. Det finns faktiskt en annan funktion som jag tror kan vara bättre. Och den funktionen heter time since level load. Så vi tar och använder time since level load istället. Den tar inte riktigt lika mycket hänsyn till, nämligen om vi har snabb eller långsam start av spelet. Så vi använder den där och ser hur den börjar räkna nu. Ja, där börjar den räkna på noll. Det blev lite bättre tycker jag. Så där. Vi kan räkna poäng och vi kan visa hur lång tid man behöver på sig för att fånga alla saker också. Bra början det här, men inte är det speciellt vackert. Tack för mig.